Den kanonen som vi tillverkar tycker jag ser ganska trevlig ut. Så den vill jag utgå ifrån i den här delen som kommer nu. Jag vill exportera ut den här kanonen så att jag kan ha den här kanonen i andra projekt. Tänkte visa hur vi gör det där. Här är kanonen som jag vill använda mig av. Jag börjar med att resetta positionen för den här kanonen så att positionen för kanonen blir 000 som den bör vara i. Jag tycker att min kanon är trevlig så jag drar kanonen ner till prefabs. Jag får då frågan om jag vill skapa en ny prefab av det här, eller om jag vill använda en variant av min fungerande, eller den, den som jag har. Jag vill använda originalprefabben för det här. Så nu har jag en kanon här. Den här kanonen kan jag dra in och släppa på andra ställen i banan om jag vill det. Med kanonen här nere så vill jag då exportera den här asseten så jag går upp under assets export package och jag får då upp vad jag vill exportera ur den här. Ja, det jag vill exportera är ju Materialen som jag har på kanonen, både på kanonröret och på kroppen. Jag vill exportera ut modellen, alltså den FBX som hör till den här och ge den även den prefab som den helt enkelt har. Så allt det där vill jag helt enkelt ha. Så jag säger export på den där. Jag kan på skrivbordet skapa mig en kanon exempelvis och trycka på spara på den där. Nu har jag på skrivbordet, om vi tittar på det, så på skrivbordet ligger det då eh, en Unity package som heter Canon och den där kanonen kan vi använda förhoppningsvis i senare delar. Nu tänkte jag det är lite dags att sätta igång och hitta på en riktig värld så det tänkte jag att vi tar och gör nu. I Unity så tar jag och sparar den här scenen och stänger av Unity kan stänga av Blender för den kommer vi inte heller att behöva. Och jag stänger av koden för det kommer jag inte heller att behöva. Jag kan stänga av allt möjligt som jag har igång och öppet här. Så. Jag har ett projekt som heter Terrain Starter och det projektet vill jag sätta igång och greja nu. Så i launchen väljer jag projektet Terrain Starter och trycker på Open. Projektet Trainstarter är igång så jag väljer den scenen som jag kallar för starting Point. På det här sättet ser världen helt enkelt ut. Det är i den här världen som heter Trainstarter som jag ska sätta igång och göra saker och ting. Vad har vi då i världen? Ja, vi kan väl se att vi tycks ha en värld bestående av lite vatten, en terräng. Vi har dessutom en player i den här världen. Om vi trycker på play-knappen så kan vi se hur det verkar funka. Ja, jag har en player som kan gå runt i världen och i den här världen så vill jag nu använda mig av den här kanonen som jag har gjort. Och för att göra det där så trycker vi på Asset, Import package och Custom package. Det jag vill göra nu är att använda den här kanonen som jag gjorde i tidigare exempel. Så Jag markerar kanonen som vi har gjort ett Unity package av och trycker på öppna knappen. Jag får då frågan vad vill jag importera? Ja, alla saker vill jag importera. Så jag trycker på importknappen. Okej, vad har vi då fått? Om vi går in under Prefabs så ser jag min kanon. Jag kan gå in under Materials och se att Canon Body och Canon Pipe finns där. Under Prefabs så finns allting. Jag har dessutom fått en modellskatalog innehållande modellen av det här. Så om vi går under Prefabs och vi kan väl ta och zooma in på våran spelare. Där har vi spelaren. Någonstans i närheten av spelaren drar jag in en kanon på det där sättet. Kan ta och titta på kanonen höja upp den en aning och jag ser nu att den här kanonen var precis den kanonen som jag gjorde i tidigare exempel och den kanonen vill vi nu helt enkelt använda så på min prefab på min kanon så finns det vissa saker som jag vill lägga på den här kanonen. Jag vill ha till exempel att kanonen ska kunna snurra och skjuta strålar ungefär som burkarna har gjort. Så jag lägger på en line renderer på den här kanonen. En lite smalare line får det vara. Så där tjock linje får det vara. Jag kan göra material och så vidare till den här också. Men utöver det så vill jag kanske först och främst ha en Enemy Controller. Jag vill ha ett, ett skript som heter Enemy Controller. Som ska se till att hantera den här kanonen helt enkelt. Om man skjuter på kanonen ska, man, ska den försvinna, säger vi. Så för att få en träffyta på kanonen så behöver vi ju ha någon form av träffyta. Så jag lägger på en träffyta i form av en Svear Collider på den där. Så nu har vi en Svear Collider. Den ska kunna märka om man skjuter på den så jag trycker i triggerknappen. Vi kan nu titta på min Prefab hur den ser ut och även om vi inte ser Svear så finns Svear helt enkelt där. Jag vill skapa lite material också. Jag vill ju att dels ska vi ha ett material när kanonen skjuter och sen så vill vi ha ett material när jag skjuter också för det ska vi kunna göra. Så under Materials tar jag och lägger till ett material som vi kallar för Canon Shot. Jag vill ha ett material för när jag ska skjuta senare också. Så jag skapar ett material för Player Shoot. Så kanonskotterna de får bli, sig röda. Röda skott får den där skjuta, så jag återvänder till min kanon och säger att materialet på min kanon ska vara kanonshot på det där sättet. Så jag har ju en. Eh, en eh, Enemy Controller. Och eh, om vi tittar på vad Enemy Controller ska göra så är det ju väldigt likt mellan Enemy Controllern och den tidigare Burk Controllern som vi hade. Vi tar och eh, öppnar Burk Controller genom att säga File, Open, File. Och jag tar och bläddrar fram till min gamla burkskjutare. Under scripts har vi en burkcontroller. I min burkcontroller vill jag kopiera allting. Så från första raden ner till näst sista raden så att säga. Trycker vi på copy på tangentbordet. Och sen kan vi stänga den filen. Hoppa in i Enemy-controllern. Ta bort allt som finns där och klistra in ctrl v på den där. Ja, nu har vi då kopierat allting som fanns i våran gamla till våran nya burk-hit. Kanske vi inte behöver kalla dem för burk-hit utan kanon-hit. Men jag tror ni är med på grejen. Okej, vidare saknar jag en sån där nere. Trycker på spara-knappen. Och eh, hur ser det ut nu? Hoppar tillbaka till spelet. Trycker på play-knappen. Här ser jag att vi har en kanon, den snurrar så fint. Jag ser att strålen den skjuter ut, den går lite snett. Den går 90 grader snett, exakt ser det ut som. På kanonen så tar vi och tittar på våran kanonpipe. Jajamensan, den är roterad 90 grader så vi roterar tillbaka den till nollpunkten och kikar återigen hur det ser ut. Sådär, nu går skottet rakt igenom kanonröret och utåt. Bra! Vi vill kunna skjuta också. Vi behöver kopiera lite mera saker. Min player har vi där. Playen behöver en player controller. Så jag lägger till komponenten player controller. Ett skript som vi behöver flytta in och lägga på rätt ställe. Gör samma sak även med Enemy kontrollen och lägger dem i skriptsmappen. mappen Så, vad ska vi då göra med våran Player Controller? Vi öppnar den till att börja med och tittar på den. Playkontrollen som vi har här kommer att likna väldigt mycket player-kontrollen som vi hade alldeles nyss. Så vi kommer att kunna kopiera väldigt mycket saker ifrån vår gamla till den här. Sådär, Visual Studio har hoppat igång och återigen så tar vi file, open file. Går in i våran eh, gamla burkskjutare under Asset, Scripts och väljer våran gamla Player controller I våran gamla Player Återigen, vi markerar allting som vi har skrivit i den. kopierar på det där. Och in i våran nya Player controller Och pastar in det. Så, vad har vi nu? Jo, vi har en line. Förhoppningsvis ska vi ha en line och den här linen ska vi kunna sätta med lite olika vektorer och sånt där. Och vi behöver lägga till en line renderer för i koden så har vi ju en line renderer men i vårt projekt så har vi det inte. Så hoppar tillbaka till Unity under player. Så finns det massvis med komponenter i våran player men jag behöver lägga till en komponent som heter Line Renderer. Vi tittar hur våran Line Renderer ser ut. Jag högerklickar på den här punkten och säger att skotterna ska vara 0,15 stora exempelvis. Nej det blir mycket. Vi drar ner den lite grann till 0,15. 09. Så det exakt ska den vara. Okej, vad ska vi då skjuta med den här? Vi går in under våra Materials och ser att vi har en Player Shoot Material. Hur ser Player Shoot Materialet ut? Ja, vi kan väl skjuta blåa strålar. Eller ska vi skjuta gröna idag kanske? Vi skjuter grrr, mörkgröna strålar på det där sättet. Så. Vi tar och sparar det där och testar hur det ser ut nu. Där har vi kanonen som skjuter så fint och vi kan också skjuta så fint. Vad fint det blir när vi skjuter. Så. Jag tycker vi behöver lite fler saker till den här. Vi behöver en eh... En, en, ett ett cross här och lite grejer. Men jag tycker det där blir en bra början i alla fall. Nu har vi fått en kanon. Och den snurrar och den skjuter så fint. Så det här får bli en bra början. Vi har i alla fall gjort en kanon i ett annat program. Och lyckats få kanonen att komma in i Unity. Och i och med att vi exporterade våran kanon. Så kan vi då importera den här kanonen när vi än så önskar. Tack för mig.